en slager i Sverige ska låta så här. Om man vill ha den helt populär. Inget nytt, inget fräckt, det är döden direkt. Om den slagen ska bli en affär. Man bör kunna en 5-6 ackord ungefär. Och att kärleken är en gelär. En beprövad metod som ni helt kommer få. Om en slager i Sverige ska slå. Uffe lille vän, kommer du ihåg mig än? Kommer du ihåg mig än? Uffe lille vän, Uffe. Uffe, Uffe. Uffe, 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 Uffe lille vän. Jag har inte glömt det än. Fast det var så länge sen. Uffe, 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 Uffe lille vän. Min lille Dick. Har du sett en sån prick? Han gör allt vad jag ber om utan minsta trick. Han har sån blick. Han är lustig och kvick. Man kan ej få för pengar någon sådan som Dick. När det är klick i humörets manick. Och jag hoppat ur gängan ger jag blott en nick. Då kommer Dick, min lilla Dick. Har du sett en sån sätten, så sesse, så sesse, så lustig prick? Kalle, vad har du Valle? Valle, vad har du Kalle? Ville, du kanske skulle vilja kalla lilla Kalle in till mig. Kalle, vad har du Valle? Valle, vad har du Stig? Kom nu till mig alle. Samma Kalle, Ville, Valle och Stig. Kalle, vad har du Valle? Valle, vad har du Kalle? Ville, du kanske skulle lilla Kalle, lilla Kalle till mig. Kalle, vad har du Valle? Valle, vad har du Stig? Kom nu till mig alle. Samma Kalle, Ville, Valle. Vad Ville, Valle, Kalle? Vad Valle, Kalle, Ville just Stig?